Alltså varför ser jag ut som en jävla råttsoffa i varje vlogg? Hej och välkomna till en ny video på min kanal. Alltså jag älskar att den här alltid är i bakgrunden här. Klockan är 20:20 och vi kom typ precis hem från BVC. Så jag har faktiskt träffat en sjukgymnast idag. Därför att när vi var där sist så tyckte de att hon började bli lite platt i bakhuvudet. För att hon älskar ju att sova liksom platt så här på rygg. Så att nu fick vi lite tips och råd hur vi ska göra för att hon inte ska ligga så mycket på rygg. Och ja, vi ska köpa någon speciell kudde som gör att hon liksom kommer ligga lite mer på sidan. Så då kommer det där rätta till sig ganska snabbt, sa de. Utan, det var inte så mycket, utan det var bara att hon var lite platt. Så att det kommer säkert gå fort och göra att hon blir liksom rund igen. Men så att det var jättebra, vi fick jättebra tips. Och liksom lägga henne mycket på sidan under dagarna. Och att jag, när jag bär henne så bär jag oftast henne liksom åt ett håll. Och försöka tänka på liksom att byta sida liksom med allt man gör i princip. Så det ska vi, både jag och Axel, försöka tänka på nu i framtiden. Att liksom inte ha henne på samma håll och sådär. Och sen kommer vi även dra ner lite tid på babysittan. Eftersom att då ligger hon ju liksom också och får tyngd bak på bakhuvudet. Så det var lite liksom tips och sådär. Så att både jag och Axel får tänka lite på att ändra om hennes position under dagen och även natten nu då. Så vi har beställt hem en kudde som var, som gör liksom att hon ligger så här på sidan. Oh, börjar hon vakna här. Så här ligger hon ju på sidan. Oj. Ja, jag är här. Jag är här. Hej damen. Sen skulle vi även träna på liksom, oj. Då ska vi se. Tur att man alltid har kräkisar överallt. Hej, fick du lite kräka över hela dig? Måste vi byta då? Så, då är vi tillbaka. Jo, hon tycker att Zoe är tillräckligt stark nu att hålla upp sitt huvud. Så vi behöver liksom inte vara lika noga att hon ska luta mot oss och sådär. Utan hon kan ha huvudet hängande så här. Det går så bra. Eller hur, tjejen? Ja. Så försöka sitta lite så här och inte ha henne liksom mot den, utan hon får hänga lite framåt. Ja. Ja. Du är så duktig. Ja, du är så duktig. Så nu ska vi träna på det. Men också att klockan är så... Ja, jag vet så. Jajamän. Nu sitter jag i bilen och är vid Danderyds sjukhus. Därför att jag ska göra en ny
typ cellprovtagning och kolla med något typ förstoringsglas på min livmoder, hals eller tapp. Och kanske ta sånt här vävnadsprov som jag gjorde förut. Därför att jag gjorde ju det när jag var gravid och då hade jag cellförändringar. Lätta cellförändringar, så att nu ska de ju kolla igen så här 3 månader efter förlossningen. Och så får vi se hur det ser ut, om det har läkt ut av sig självt eller om vi har blivit mer eller ja, vad de ska göra åt saken. Så att nu är vi framme här. Hon bara hela familjen. Lite matning innan här. Åh, gud, jag har fan ångest att göra det här. Hej och nu är det gjort. Alltså, det där är inte kul. Kan jag säga. Det gör lite ont. Men det går väldigt fort. Och det är så viktigt att göra det. Men jag tänkte att vi kan prata lite mer om det när vi kommer hem. För nu satte vi oss i bilen och ska åka hemåt. Möttes vi av den här stora leveransen från Stocke. Det här är faktiskt ingenting vi har beställt. Det här är ett bud. Eller ja, Stocke ville skicka en present till Zoe. Så att, ja, det ser ut som en rejäl present. Så, nu är vi egentligen hemma igen. Och det känns som att jag har världens jävla mensvärk. Men det blir ju så efter det där när man tar vävnadsprov eller sådär. Men jag tänkte berätta lite om min dag för att jag har liksom inte hunnit med. Men ni såg ju där, jag var ju hos, eller jag var på en salong. Men gud, nu har jag glömt vad den heter. Oj, hon ligger där på golvet och tränar lite nacken. Jo, men i alla fall, jag fick ju håret tvättat och stylat med, tillsammans med, det var ett event, typ ett litet event, men med Lansa och Graf Ledin. Så det var jättemysigt, de hade ju dukat upp mimosa, lite frukt och lite croissanger, mackor och juicer och sådär. Så att jag och Jessica fick tid där samtidigt, så att det var jättemysigt att sitta där och var det bra. Men alltså vi sa det, alltså jag pratade knappt. Alltså för att jag bara njöt. Alltså jag var så tyst och bara njöt av allt och bli omhändertagen. Så det var jätteskönt. Gud, nu har jag legat ner så mycket så att håret redan har hunnit lägga sig. Men det var jättemysigt och jättetrevligt. Och sen åkte vi raka vägen, alltså Axel och Zoe kom och hämtade mig där 11:00. För jag hade tid 11:30 på Danderyd och det gick bra. Det gick fort. Det gjorde lite ont. Men nu är det gjort och det är jätteskönt. För jag har ju haft cellförändringar. Jag hade ju cellförändringar när jag var gravid. Och då fick jag en ny tid under graviditeten och liksom kolla hur det såg ut. Så att när man är gravid så kollar de, har de lite extra uppsikt liksom. Och då fick jag ju tillbaka ett svar att jag har lite lätta cellförändringar. Och därför fick jag ju komma tillbaka idag för att ta nya vävnadsprover och lite sådär. Och hon kunde se att jag fortfarande hade lite, ja, men lätta cellförändringar. Men sen så ska ju de här proverna skickas till ett labb. Och så får vi se då hur det ser ut. Ja, så vi får ju helt enkelt se. Men alltså, åh, allt det här som har med cellprov och livmoderhalscancer och allting är så jävla känsligt för mig. Just för att jag hade ju en väldigt nära vän som gick bort i livmoderhalscancer för inte så länge sedan. Så att allt med det här blir liksom extra jobbigt för mig. Men det är skönt att det är gjort och det är så viktigt att gå på sina cellprover. Så det är gjort och det är skönt. Ja, vi hade ju ett paket här utanför dörren som väntade när vi kom hem. Så att vi ska väl öppna det här snart. Axel sitter inne i sovrummet och jobbar lite grann. Så när han är klar sen så ska vi väl ta tag i det. Så kan jag visa er. Hur går det för dig? Går det bra? Alltid när hon ligger här då, hon försöker lägga en handduk men hon kräks liksom alltid. För att hon ligger liksom på mage. Ja. Kräkisen. Alltså vi har en bebis som kräks ganska mycket men barnmorskorna sa att så kan det vara ibland. Vissa bebisar kräks mer än andra. Man ska torka bort det där. Ja, vi lyfter upp det. Ja.
en nöp senare liksom. Nu ska vi öppna de här paketen som vi fick från Stocke. Ja, det är tillbehör till... Vi fick en spjälsäng. Då har vi liksom fått lite... Finns jag tillbehör, men typ den här då, då är det som skydd. Hon ska sitta i spjäl... Ja, vi kan bygga ihop den så får ni se. Det var jävla tråkigt. Och sen har vi ju en balja från Stocke redan. Så nu fick vi själva... Vad säger man? Ställningen? Vad säger man? Benen. Benen, ja. Så att vi... För nu har vi ju liksom stått i diskmål. Nu kan vi stå i badrummet. Och sen... Ja! Den här är till en babymobil, tror jag. Alltså själva den här stången. Very nice. Ja, fan vad tung. Jävlar, jag trodde att det skulle vara en typ plastben. Mm. Fast i och för sig, om den ska vara, alltså fylld med vatten, då måste den vara. Ja, det är sant. Det är en hel del, det. Det! Och då kan man kan tänka liksom. Man kan tappa ur den. Ja. Ur den under kontrollerade former. Sen fick vi ju hem... Nej, vänta. Vad är det här? Jo, en madrass till sängen. Så. Och sen fick vi ju en säng då. Den heter den på Stocke Sleepy Mini. Som vanligt är det absolut inte jag som bygger ihop saker här. Det blir bäst så, eller hur? Ja. Ja. Det stämmer. Det stämmer. Alltså hur fin. Och så... Jag bidrar. Jättebra älskling. I do this. Och du är duktig. Den här skulle tydligen i först då. Okej, så. Och sen. Wow, vad gossigt! Eftersom att vi inte har en sänghimmel så tänkte vi att då hänger vi hennes babymobil här så länge. Det funkar väl? Och sen har jag liksom bara lagt ett näst här i botten och sen en stor swaddlefilt egentligen. Jag tror att det blir liksom lite mer mysigt och ombonat. Och sen när det blir för litet så kan man ju bara ta bort nästet. Så. Och så får hon... Ska hon få ligga här i sen? Alltså så mysigt! Oh, det blev jättebra. Och den fick verkligen plats bredvid där jag ligger. Perfekt. Här också. Den här fick vi också hem. Dock, vi fick den av pappa. Så det är som en liten leksak till babysittern och babybjörn. Och sen så fick vi ett till alltså tyg som man kan sätta på. För att det händer ju olyckor ibland. Och då är det alltid bra att ha ett extra tyg som man kan dra på. Så vi tog ett typ samma färg och modell. Så att det här blir ju skitbra. Jag har Monte har ett tag på sig. Att testa den där topp 8-platsen. God morgon. God morgon. Hej. Hej. God morgon. Jag släppa lös dig då. Och du är fri! Mm.
god kväll. Det är dags att nappa pluppan för natten. Vi har matat henne en sista gång och Axel har bytt blöja här. Så nu tänkte jag faktiskt visa hur vi brukar svåttla henne. Det var jättemånga som frågade om det, hur vi gör. Så då ska vi visa det nu. Jag sätter på, som jag berättade i förra vloggen, så köpte vi en sån här strumpa från Owlet. Oj, nej, nu dör batteriet. Okej, jag måste vänta. Jag filmar snart. Så, då har vi satt på den där strumpan. Så nu ska vi svådla. Nu får vi göra det snabbt. Min batteri håller på där. Så vi lägger ut en stor svådde. Ja, men nu ska ni se här. Ja, ska du förklara? Eller? Nej, kör bara. Det är lite galet alltså. Ja, såklart. Nu är det läggdags. Men gud, jag fastnar i täcket. Nu somnade jag då. Så, och så knyter man liksom bara ihop den delen och den här delen. Nu är vi redo för natten. God morgon, det är ny dag, det är söndag. Jag har precis badat den här lillan. Har du badat? Ja, du har badat. Ja. Vi fick ju den där ställningen från Stocke. Så nu har vi badat henne i badrummet för en gångs skull. Åh nej! Ja, det gick i alla fall bra. Och det var faktiskt jättesmidigt. Jag ska visa hur det ser ut. Så nu kunde vi liksom stå här. Och bada henne. Nu när vi har de här benen. För annars hade vi ju, alltså vi brukade ju bada henne i köket. Men nu står vi här inne och sen ligger hon ju i en sån här balja. Så det blev jättebra. Det blev bara jävligt blött här inne kan jag säga. Men ja, det funkar väldigt bra i alla fall. Idag är det i alla fall söndag och vi ska väl plocka i ordning lite här. Alltså det är inte så mycket att plocka i ordning, alltså det är väl mest bort. Plocka bort grejer i soffan, hänga in tvätten som hänger där på tvättstället och vad mer. Det var typ det. Dammsuga. Det får du göra. Ja. Det får han göra. Ja, men det är det vi ska göra idag. Kolla på serier. Jaha. Mm, det smakar gott. Jag vet inte.